Anledningen att jag jobbar på Holmen idag är ju i grunden ett genuint intresse för skog och natur. Det är det som har fått mig att välja den här yrkesbanan. Jag heter Per Sundman och jobbar som produktionsledare på Holmen Skog. Det bästa med mitt jobb är variationen mellan ute- och innejobb och variationen i olika arbetsuppgifter. Inne på kontoret så jobbar jag mycket i våra datasystem med att lägga upp avverkningsarbetet för skogsmaskinerna så att jag styr vårt virkesflöde. Ute är jag ofta ute och träffar maskinförare, dels för att lösa eventuella problem, men det kan också vara så att jag är ute och följer upp det arbete som är utfört så att det är utfört på ett bra sätt. Ingen dag är exakt en andra lik, utan jag har väldigt mycket möjlighet att skapa min egen dag. Jag har jobbat i många olika arbetsroller på Holmen. Mycket har handlat om produktionsledning i olika former. Sen har jag även jobbat som virkesköpare. Det bästa med att jobba på Holmen tycker jag är att det är ett stort och stabilt företag, men som ändå känns litet och familjärt. Holmens företagskultur skulle jag beskriva som öppen och inkluderande, där våra ledord, mod, engagemang och ansvar verkligen slår igenom. Och det är ärligt när jag säger.